Jag kan säga att idag är det nya normala egentligen. Och inom till exempel då säsongsmässig trädgårdsproduktion så beräknar man att 80% av arbetskraften är numera utländsk arbetskraft. Nej, inte i de här sektorerna. Vi har väldigt fin trädgårdsodling och trädgårdsproduktion i Sverige, men utan den här utländska arbetskraften som kommer hit och gör så pass stora arbetsinsatser under de här säsongerna så hade vi inte haft en tillgång till svenska grönsaker. Men det kan vara så olika ut i olika delbranscher. Det förekommer inom alla verksamheter, både inom djurproduktion och det kan vara i skogsarbete och det är mer fältmässig produktion. Och inte minst trädgårdsnäringen som är så mycket säsongsbetonad har väldigt stor andel säsongsarbetare med utländsk bakgrund och migrerande. För det är svårt att hitta svenskar som vill komma och jobba och ha möjligheten att jobba så säsongsbetonat. Ja, absolut. Och det är ju, arbetsgivarna hade ju inte använt sig av utländsk arbetskraft om inte de var så nöjda. Det är inte bara att det finns en arbetskraft tillgänglig utan ofta är de väldigt duktiga. De får upp en väldigt stor kapacitet. De har väldigt stor lojalitet och är flexibla. Många arbetsgivare jämför och säger att tyvärr kan vi inte hitta något motsvarande av svensk arbetskraft som de här kan. Och så att de är både kompetenta och lojala och ställer upp väldigt mycket. Så att man är nöjd och så att det är undantagsvis som det är dålig arbetskraft. Det har varit mycket ifrån Baltikum och Polen, men på senare år är det mycket också från Rumänien, Bulgarien och det kan också vara Ukraina och andra länder, Moldavien och så som kommer. Så att det kan variera, men det är företrädesvis Östeuropa. Ja, det kanske inte är helt lätt idag. Det pågår ju samtidigt här ett arbete med att se över olika typer av certifieringssystem, bland Svensk Sigill och Krav ser över sina certifieringssystem och där man planerar att se om man kan lägga in även den här typen av förväntningar och krav på arbetsvillkor. Och då omfattar all personal, men det är med speciell anledning av att man behöver så att säga, stötta upp den utländska arbetskraften. Jo, det är nog väldigt viktigt att det kommer så att säga, önskemål eller krav ifrån den bransch som köper produkterna. Inte minst därför att det är långt ifrån alla arbetsgivare och alla företag som har goda arbetsvillkor. Det finns en hel del dåliga arbetsgivare fortfarande och det som inte följer de här reglerna och som har erbjuder goda arbetsvillkor. Och om man har lite större krav och får man formulera det då från de som köper produkterna så kommer det bidra till att ytterligare förbättra det och sätta press på de som inte sköter sig att leva upp till de förväntningarna. Man sätter ett värde på att man har goda arbetsvillkor och att man ser det som en del av kvaliteten. I media ser vi idag till exempel att det finns stor hela sidans annonser om att svenska produkter, julskinkan kostar lite mer därför att vi har en god djuromsorg. Men det sägs ingenting om arbetsvillkoren. Jag skulle ju önska att ledande producenter eller de som säljer till exempel trädgårdsprodukter kunde säga att det här är lite dyrare kanske än importen, men det är för att vi erbjuder och garanterar goda arbetsvillkor. Man kan på olika sätt stimulera det. Nej, och det kan man väl också fundera på lite grann att det är ju problematik i det här med att den här typen av att vi får in människor som kommer hit och jobbar och vi får inte lära känna dem. De lär inte känna svenska samhället på samma sätt. Här blir inte någon större interaktion. De lever som i en bubbla så att säga och gör sitt jobb och tjänar sina pengar och sen åker hem igen. De tar inte mycket del av svenska samhället. Vi som lever i Sverige får inte mycket chans att träffa de här människorna och lära oss av dem.
Så det finns inte mycket utbyte av detta. Så det är ju en problematik i det hela. Och jag har ju också sett exempel på där det finns där man hittar på aktiviteter och inte minst försöker spränga in en del fritidsaktiviteter och så att den här arbetskraften får en större integration i, under den period de är här och deltar i svenska festligheter. Det kan vara midsommarfester och man har idrottsaktiviteter och annat så att man får en interaktion och delaktighet. Vi får också se att människor som åker hit och jobbar en period, de kan ju också vara som ambassadörer för Sverige när de kommer hem till sina hemländer. Så det kan vara ett bra utbyte också. Ja, vi har ju en del att lära här. Vi har ju etablerat ett samarbete med universitetet i Davis, Kalifornien, som jobbar mycket med de här frågorna, som är världens ledande på det här. Och för just att lära oss av hur man har, jobbar med de här frågorna i USA. De är duktiga på många saker, att försöka förbättra arbetsvillkoren på olika sätt och har stor erfarenhet. Men vi har ju i Sverige och EU annan typ av lagstiftning som gör att vi kan så att säga vara ett annat stöd för att driva de här frågorna. Däremot är vi inte så duktiga ännu på till exempel hur man kommunicerar med utländska arbetskraft. Det är ett stort dilemma för arbetsgivare, för eftersom det är många olika språk kan det vara, och kulturskillnader och annat. Och det är ett problem som man behöver jobba med. Nej, men jag skulle kunna tänka mig en teknisk lösning. Det är ju egentligen att vi skulle kunna direkt ha någon direkt översättning via vår mobiltelefon eller någonting. Så att vi direkt skulle kunna prata in i vår telefon och den direkt översattes till det berört språk. Så att vi skulle kunna kommunicera med vem som helst som är på kommer och den migrerande arbetskraften. Hade vi kunnat hitta en sån lösning så att vem som helst skulle kunna prata med vem som helst, då hade vi vunnit mycket och då kunde vi reda ut saker och ting direkt.